Oftentimes when someone tells you about a movie, you may ask, was it a good movie? Ofta så frågar folk när du har sett en film, var det en bra film? But remember what we discussed yesterday about quantum physics. There is no objective world outside. Kom ihåg att igår så pratade vi om kvantfysik, att det inte finns någon objektiv värld utanför. So there really is no such thing as a happy movie or a sad movie. Det finns egentligen inte någonting som en glad film eller en ledsen film. And there really is no such thing as a violent movie. Det finns inget som en våldsam film. I've had people come to me and say, I can't stand to watch movies because of all the violence in them. Jag har hört folk komma till mig och säga att jag kan inte stå ut med att se filmer för det är så mycket våld i dem. And I say the violence is the judgment in the consciousness. Men jag säger att dömandet är våldet är dömandet i sinnet. Yeah. There really is no violence in the world. Det finns ingen våld i världen. That's the ego's trick. Det är egots trick. To make you think it's outside. För att få dig att tro att det är utanför. But the judgment remains inside the mind. Dömandet finns kvar inne i sinnet. When Jesus trained his mind, he did not see a violent world. När Jesus tränade sitt sinne så såg han inte längre en våldsam värld. That's why the crucifixion was such an extreme teaching device. Det är därför som korsfästelsen var en sån extrem undervisningsmedel. Yes. In the world's eyes, Jesus was betrayed and torn and beaten and killed. I världens ögon så var Jesus förrådd och plågad och slagen. Betrayed, beaten and killed. En dödad. Yes. And but he had disidentified from the body. Men han hade avidentifierat sig med kroppen. He was identified completely with the spirit. Han var helt identifierad med anden. And this spirit never comes into time. Den här anden kommer aldrig in i tiden. That's why he said, before Abraham was, I am. Det är därför han sa, före Abraham var, jag är. He was living the I am presence that precedes time. Han levde när jag är närvaron som föregår tiden. This presence is just pure love. Den närvaron är endast ren kärlek. It cannot suffer pain or torture in any way. Kan inte lida från smärta eller tortyr på något sätt. Yeah, some of you have heard about yogis that can walk on hot coals and their feet don't even get burned. Ni kanske har hört om yogis som kan vandra på glödande kol utan att bli brända. Yes, this is a symbol of mind over matter. Det är en symbol för sinnet är över form, materia. And the more that you train your mind, you see that mind, divine mind, is real and matter is false. Och ju mer du tränar ditt sinne så ser du att gudomligt sinne är sant och matter is false. Materia är falsk. Yeah, the world that seems so real is very, very much like a movie or a dream. Världen som verkar väldigt verklig är mycket mer som en film eller en dröm. And just like when you go to sleep at night and you're dreaming, the dreams at night seem very real. Och precis som när du går och lägger dig på kvällen och drömmer så verkar drömmarna på natten väldigt verkliga. You feel all the emotions. Du upplever känslorna. If you're being chased in the dream, you can feel your heart pounding and the fear. If you're being chased by a dragon or someone. Om du blir jagad av en drake eller någonting i drömmen så känner du hur hjärtat slår. Du känner rädslan. I just asked concerning animals that one could find become tortured when they are slaughtered. What can you comment on that? Yeah, it's the same belief that all. You want email translation? Om djur kan uppleva smärta när de blir torterade. Ja, alltså om man kan tillämpa det här på djur, när djur blir slaktade under former som man kan likna vid tortyr. Halvdöda grisar hängs upp, deras kroppar. Hur man ska se på det. Vänta på sin tur ser det alltså. So pigs, when they become slaughtered, they are hanged up and
they half die, and those who are waiting for their turn see that. Yeah. Yeah, you could say that through the ego's perception, the pain of believing in separation gets projected out to the entire cosmos. Och genom egots sätt att se så blir smärta projicerad ut till hela kosmos. So it seems as if human beings and animals and even plants, if you hook up the right equipment to them and start to tear away their leaves, or you pull the tomato off of the tomato plant, you know, even plants seem to experience pain through the ego's perception. Så genom egos varseblivning så verkar människor, djur och även växter uppleva smärta. But it has shown if you are angry at a plant or behave as if you were angry, they will drop their leaves and they will heighten them again when we get friendly. That's not only in the imagination, but they react to what you are saying, how you are behaving. Yes. Yes. I see what I want to see. Well, you can do that experimentally. Yeah. Oh, yeah. So it's like the recent movie that came out, What the Bleep Do We Know? The quantum physics movie. And en film som har kommit ut som heter What the Bleep Do We Know? Where it had the Japanese scientist Dr. Emoto, who took photographs of water crystals. De hade en japansk vetenskapsman som tog bilder på en vattendroppe. And since water is so pliable and flexible, it reflects consciousness and thoughts in a very, very direct way. Så vatten, på grund av att det är så flexibelt i sin form, så kan det reflektera tankarna väldigt direkt. So he was able to photograph water molecules after they received a blessing from a monk. And one of them is in the kitchen. One of them Det is finns ett fotografi av en mat i köket. in the kitchen, yes. So that shows, it's a very graphic symbol of how the mind causes, or the mind affects what seems to be the material world. Så en väldigt, väldigt grafisk symbol för hur sinnet kan påverka den materiella världen. It's the same with pain. Can this be done by everyone? Yes. Oh, yes. So it's the same with pain, to get to your question, is that the pain that's in the mind, the unconscious mind, gets reflected in the projected world. Det är samma sak med smärta. Den smärta som finns i det omedvetna sinnet blir reflekterad i den projicerade världen. And some of you know, like people who have hypnotized themselves before they go to the dentist. En del har hört talas om människor som hypnotiserar sig själva innan de går till tandläkaren. They've just used the power of their mind to train themselves not to feel pain when they go to the dentist office. De övar upp sitt sinne till att inte uppleva smärta när de går till tandläkaren. But we're talking about forgiveness, which is a way of removing the possibility of pain from your experience. Vi talar om förlåtelse som är ett sätt att ta bort upplevelsen av smärta från sinnet. Jesus has something very direct to say about pain in A Course in Miracles. Jesus har någonting väldigt direkt att säga om smärta i en kurs i mirakler. He says, if God is real, there is no pain. Han säger om Gud är verklig så finns ingen smärta. And if pain is real, there is no God. Och om smärta är verklig så finns det ingen Gud. So you can follow this kind of divine reasoning. Så vi kan följa det här gudomliga resonemanget. That he would say pain is always a misperception. Så att smärta är alltid en vanföreställning. It's perceiving in and through the ego. Det är varseblivet i och igenom egot. And when you learn to free your mind of judgment, you also free your mind of pain. När du lär dig att befria dig från dömande så befriar du också sinnet från smärta.